Först grundade han Glocalnet som gjorde det billigare för kunderna att ringa. Sen grundade han God El där vinsten går till välgörenhet. Och nu, mitt i värsta finanskrisen, drar entreprenören Stefan Krook igång fondbolaget God Fond. Men det känns som fel tidpunkt. Ja, om man bara hade fokus på att sälja så mycket som möjligt så kanske det hade varit fel tidpunkt. Men om man vill skapa avkastning för de som går in i fonden så tror jag att det är en väldigt bra tidpunkt. Hur mycket måste man pynta in för att få vara med? Fonden kommer vara öppen för alla och med en miniinsättning på 5 000 kronor. Men för att kunna göra en lågprisfond som är öppen för alla så måste vi också få in lite större kapital i början. Så att närmast här nu kommer jag söka lite mer förmögna personer som kan gå in med ett par miljoner eller mer. Sen är grejen med den här fonden, när man läser om den, att den ska då, avkastningen ska gå till välgörenhet. Varför ska man gå till en fond för att ge bort pengar till välgörenhet? Ja, det är ju då precis som en god del att du som sparare skänker inte någonting, utan du köper en fond som är förhoppningsvis billigare och ger bättre avkastning än många konkurrenters. Men fondbolaget, det vill säga i vanliga fall bankens pengar, det går till välgörenhet och det låter vi spararna styra över. Vad siktar du på det här när det gäller avkastning i fonden? Nej, alltså det är en väldigt bred aktiefond så att över tid så ska den inte ge mer än 7-8% per år. 70 000 hushåll har redan gått med i God El. Och många fler funderar på att göra det. Ska Lasse Åberg, förutom att han använder God El, också sätta in pengar i God Fond? Det vet jag faktiskt inte än, om han kommer investera eller inte. Men, kommer han att vara ert varumärke utåt? Alltså God Fond, när jag berättade det för Lasse första gången så tycker han, då tänker han mer på maten än på aktier. Men han kommer faktiskt, och han har ställt upp att göra en logotyp till.